Hej och välkommen till Carl Gustavs kyrka i Karlshamn. Jag heter Ann-Kristin Wigemo och är församlingspedagog i Karlshamn Trensums pastorat. Det här är en instruktionsfilm för meditation, tyst sittande meditation som kommer att vara här i Carl Gustavs kyrka på torsdagarna, några torsdagar framöver. Inom oss alla finns en kärna av stillhet omgiven av tystnad. Så skrev Dag Hammarskjöld, FNs generalsekreterare, på en sten som nu finns i meditationsrummet i FNs högkvarter i New York. Just det här med en tystnad som omger den inre stillheten. Tystnaden är idag en bristvara, men det är det vi ska försöka åstadkomma under de här meditationerna. Tyst sittande meditation. Martin Lönnebo säger i sin bok om frälsarkransen att tystnaden är detsamma som kärleksfull uppmärksamhet. Det är också några ord man kan ha med sig när vi nu går in i en tyst meditation. Den här meditationen är just tystnaden som är det viktiga. Men man kan också använda sig av en sittställning för att det ska bli så bra som möjligt för kroppen att kunna slappna av. Den här sittställningen utgår från den buddhistiska traditionen satsen, som betyder att sitta. Och den har man använt i den kristna djupmeditationen. Att meditera har använts länge inom den kristna traditionen. Från början kallade man det för kontemplation och ofta är det förknippat med bön. Men en tyst kontemplation för att nå den här inre stillheten som Dag Hammarskjöld pratar om, finns det en möjlighet att nå genom detta. Meditation finns inom många olika traditioner. Det finns inom yogan, det finns inom TM, det finns på många olika sätt. Men den meditation som vi ska köra här i Carl Gustavs kyrka är utifrån den kristna djupmeditationen som jag nämnde tidigare. Och där tystnaden är det viktigaste. Men man kan också använda en sittställning. Och sittställningen är till för att befria det här partiet som vi använder för att andas, så att andningen blir så djup som möjligt. Och kroppen känner då att den får vad den behöver och så kan den slappna av. Så bara det är en viktig bit. Men det kommer ni att få veta lite mer om lite senare. Att meditera betyder gå mot centrum. Men det handlar väldigt mycket om ett förhållningssätt för huvudet också. Så fort man har en intention med vad man ska meditera om, vilket är ganska vanligt att man mediterar över en bibeltext eller mediterar för att man ska må bättre eller man mediterar för att man ska sova bättre. Detta är i sig effekter som man oftast får av meditationen. Så det bästa sättet att gå in i meditation är att vara här och nu. Så tankarna får komma och gå i sin egen takt. Och det kommer jag guida er in i när vi har själva meditationen sen. Om vi då går tillbaka till sittställningen, så handlar det om att man kan sitta på en pall. En sån här meditationspall. Man kan sitta på en meditationskudde. Men man kan också sitta på en helt vanlig stol, som den här. Eller så kan man sitta i en fåtölj. Man kan sätta sig i en, eller lägga sig i en säng. Det bestämmer du. Det här att ändå vara tillsammans med andra som man vet. Just nu mediterar de här människorna tillsammans. Och det här är lite grann ett experiment. Jag har aldrig gjort det tidigare digitalt. Kan man uppnå en gemenskap på det här sättet så är det ju jättespännande. Jag visar på stolen, för det som är viktigt när man sitter, det är att man sitter en bit fram på stolen. Så man sitter på sina sittben och man sätter sig på sina händer och väger lite fram och tillbaka. Så kan man känna var man har sina sittben, och det är oftast att man sitter lite lutad framåt. Man tippar bäckenet lite framåt och låter ryggraden gå upp i sin egen riktning. Man har båda fötterna i marken, låter tårna peka rakt fram, ha
har lite mer än 90 graders vinkel i sitt knä. Ta upp axlarna, för dem bakåt, och så kan man låta händerna vila i knät. Så här uppåt eller neråt, vilket som känns bekvämt. Jag kommer att sitta så här när vi mediterar sen, för jag är gammal i gamet. Jag har mediterat 30 år och då lärde vi oss den här hållningen, fattningen. Så för mig har det blivit som en betingad reflex. Men nu säger man att det är okej att bara ha händerna så här. Man kan tänka sig som att man har en tråd här uppe i hjässan som drar en uppåt. Så att man känner att man rätar ut ryggraden uppåt. Drar in hakan lite grann och låter andningen komma och gå i sin egen takt. Det är själva sittställningen för att öppna upp för diafragman så att den får den luft, eller kan ge den luft till lungorna som behövs. Men också en ställning där man inte ramlar av stolen när man skulle somna till exempel, utan man kommer vakna innan dess. Det här är en väldigt långsam process. Det är ungefär som att du har en skål med åvatten som är alldeles grumlig. Och efterhand när du sätter den på bordet så får det sila ner och lägga sig på botten och så blir det klarare och klarare. Och så är det ungefär med tankarna också. De kommer ju att vilja bestämma vad du ska tänka på och det kommer de att göra. Och låt dem göra det. Men så fort det dyker upp någonting så kan du försöka koncentrera dig på din kropp istället. Gör det ont någonstans. Kanske klia det en här och en där. Det ska man försöka låta bli. Bara låta det klia och så kan man andas till det stället. Så andningen är A och O. Kroppsställningen kommer därefter. Och det som övergriper alltihopa, det är ju tystnaden. Att få vara i tystnaden. Låta tankarna komma i fatt, men också släppa dem så att de går vidare. Som en liten moln som bara seglar förbi. Vill du veta mer om de effekter som man kan få ut av den här meditationen, så mejla in till mig. Mejladress finns på hemsidan under, på samma ställe som du hittar den här länken. Så skickar jag ut ett papper till dig där du kan läsa både om effekterna men också om själva den här meditationen. Annars så ses vi på torsdag klockan 19.00. Då kommer Helene Teglund som är diakon i Karlshamn Trensums pastorat också att finnas här. Och vi mediterar tillsammans med er här i Carl Gustavs kyrka. Välkommen!